Välkommen tillbaka till kanalen. Idag tänkte jag att vi skulle prata om lite saker som är bra att ha när du väntar på en rescuehund. Det här är saker som absolut kan köpas väl i förväg. Och om du har haft hund tidigare så kan det vara dags att plocka fram grejerna och rengöra dem och gå över dem igen. Först och främst så har vi ett retrieve-koppel. Det är alltså ett koppel i tyg med en liten läderflärp som justerar hur stor halsen är, eller om man säger som halsbandsdelen är. De flesta adoptionsbyråer, vad jag vet, vill att du gärna har ett sånt när du kommer och hämtar hunden. Det är ett väldigt skonsamt koppel, det är helstryp, men det är tyg och väldigt följsamt och väldigt lätt att justera. Men det är väldigt bra att ha det. Gärna i kombination med sele så att du kan säkra hunden, för hunden kommer vara stressad när den kommer. Oavsett om den är glad eller rädd så kommer den vara stressad. Och då är det bra att ha ett retrieve-koppel eller ett halsband och sele. Sen så har vi en sån här skruv du kan skruva ner i gräsmattan eller i trädgården. När hunden först kommer så ska man ju ta väldigt korta promenader i närområdet för att vänja hunden vid dess hem. Den kommer vara stressad och orolig och då är det inte bra att den går för långa promenader. Så då är det bra att ha en sån här skruv för att då kan ni spendera lite tid ute i gräsmattan utan att du behöver liksom hålla i hunden. Utan då tar du och fäster kopplet till selen i den här och så kan du sitta ner med hunden i gräsmattan och låta den liksom lukta in sig och bara existera lite. Och det kan man göra med fördel ett par gånger i veckan, första tiden, i kombination med promenad. Så att du kanske går ett varv runt huset och låter den utgöra sina behov liksom första veckan. Och sen när ni gått varvet runt så sätter du selen i den här. Och sen så sitter ni helt enkelt utanför huset lite. Som nu när Nevada kommer så kommer det ju vara sommar. Och då kommer det vara ganska skönt och behagligt att vara ute. Förutsatt att det inte regnar, men vad gör man inte för sina hundar? Nästa grej är pälsvård. Hunden kommer ifrån ett shelter och det finns massor av hundar där och ofta är det helt ideellt arbete som gäller på de här ställena. Så pälsvård ligger inte jättehögt på agendan och även om det vore det så blir de ändå skitiga, framförallt under färden. Det kan vara så att hunden kissar eller bajsar och får det i pälsen och det kan vara stress och spill och jord och allt möjligt. Så pälsvårdsprodukter, för du kommer vilja börja vårda pälsen ganska snabbt så du slipper eksem och så vidare. Tidigare hund vi skaffade, när den kom till oss så var han jättetovig och det blir de eftersom att de fäller när de stressar och det var ju dessutom en schäfer så den fällde extra mycket och Nevada är ju också schäfer så jag räknar blint med att hon kommer fälla ganska friskt första tiden. Mer än vanligt med schäfer. Bostar den gärna ofta och regelbundet, framförallt i. Sen så har vi lite olika halsband. Det kan vara bra att ha lite olika alternativ redan på hand. Du kan ju spara kvitto när du köper halsband så du kan komma tillbaka och lämna tillbaka om det inte passar eller byta ut mot rätt storlek. Men att ha lite olika halsband och selar och känna in. Här har jag ett annat halsband som jag har fått från min mor som inte passar hennes hund. Så det ska jag testa till att börja med. Sen så har vi en fästingplockare. Sommar i Sverige, vi vet alla hur det är. Det är mycket fästingar, lika bra att ta tag i det. Så en fästingplockare som denna gör att det är enkelt att bli av med fästingen och fästingens huvud så att den inte får olika sjukdomar som man kan få via fästingar. Jag själv har haft borrelia, jag använder den gärna på mig själv också. Det blir så när man är ute i naturen med hund. Lite godis. Hunden kommer ju som sagt vara ganska stressad och hundar kan vara matmotiverade. Så att lirka lite med lite godis för att få en att kanske fokusera, låsa fokus lite på dig och inte allt som händer runt omkring. Kom ihåg, det är flera hundar som kommer samtidigt oftast. Och det är flera familjer och det är en ny miljö. Den har åkt hur långt som helst, antingen med flyg eller buss. Hjälp hunden att liksom hitta lite fokus och hitta lite lugn. Stänga ute allt det där bruset. Tuggben. När du kommer hem så är det bra att ha ett tuggben. Här har jag ett slitstarkt nylonben med lite smak. Jag tror det är nöt. Ganska skonsamt, ganska bra. Självklart, så när du köper ett så får du testa och känna efter lite. Ja, men är det en chihuahua kanske inte ska ha ett jättestort ben.
eller en chefer kanske inte ska ha ett litet ben. Ni förstår principen. Testa ut och se vilket ben som verkar lämpligt helt enkelt. Och ett nytt lånben är ju ganska bra, för det är skonsamt om hunden eventuellt har några allergier. Näst sist på listan är en handduk. Jag har alltid en handduk innanför hallen. När man har varit ute och gått och man har varit och badat med hunden eller det har regnat, tar jag tassen och torkar lite på tassen och lite under bringan och sådär. Bara för att få väck det värsta. Det gör ingenting i mitt hus att hunden dricker lite skit. Jag tycker inte det är kul att städa, men det är någonting man får ta. Men en liten handduk och ha precis innanför dörren, det gör susen. Det underlättar så mycket. Och det absolut viktigaste du kan ha när du hämtar din hund, tålamod. Det är ingenting du kan köpa, det är ingenting du kan få från någon. Det är någonting du måste träna upp och kanske vara redo på om du inte har behövt ha det tidigare. Förbered dig på att oavsett ålder på hunden så måste du ha tålamod. Hunden förtjänar det, och jag tror att med lite tålamod kommer man ganska långt på den här resan som ni ska göra tillsammans. Det var allt för mig. Tack och hej.